på rockklassiker. Vad var det som hände på polisen? De morgonmöter då poliserna innan de ska ut. De står där och briefar i alla fall. Och då är det en polisman som får feeling. Eller inte vad som pågår i hans huvud. Men han daskar till sin kvinnliga chef i rumpan. Och hur, jag tänkte själv om jag skulle daska till våran chef Dagge i rumpan. Det hade känts jättekonstigt.